Låten heter Livet före detta. Redan som spermie var jag en utav de bästa. För jag valdes ut bland över en miljon. Jag kommer ihåg hur vi lekte där och festa i min pappas pung i varsam diskussion. Och mitt andra jag låg i min mammas äggstock. Och vi längtade och trängta till varandra. Så långt innan dess min mamma blivit magtjock. Och min pappa hade visat vad han kan. Att han har det som förväntas av en man. En solig sommardag i en båt invid en brygga. Den 6 juni för att vara precis. Istället för att hissa flaggan för vårt trygga kära fosterland så uppstod en kortis. Istället hissade min pappa upp något bättre. Något som skapar lust och styrka, kraft och liv. Och där klev jag in, precis där pappa skvätte. Är ni må tro att min entré blev explosiv. Timfär på väg mot bättre tidsfördriv. Så jag skyndade så fort jag någonsin bara kunde hinna. För jag ville vara den som kom först i mål. Jag gjorde allt jag någonsin bara kunde för att vinna. Här gällde det att lägga på ett kol. Men trots mina försök och all min strävan så fanns där andra som var snabbare än jag. Men i motsats till min fruktan och min bävan så var det ändå mig som ägget ville ha. Jag hade aldrig dit någonsin varit så grå. Hey! Dansade, förenades. Vi lekte hela kvällen. Blev lierade, blev en, blev helt komplett. Vi trivdes med varandra. Så vår mamma blev på smällen. Och så började vi att få ett fint skelett. Ja, vi utvecklades till ett litet foster. Ett med armar, axlar, huvud, tå och ben. Något som julkalendern skulle kallat bruster. Något som samsas om varenda liten gen. Ett fantastiskt fint och fagert fenomen. Efter 40 veckor var jag trött på att vara instängd. Och som alla unga på att sitta still. Och dessutom lika sugen på att utöka vår folkmängd. Som att visa världen att jag nu fanns till. Men med navelsträngen flera varv runt halsen blev jag lagd i en kuvös ett litet tag. Den dom blev det ingen bullybumpa alls. Men jag fick i vart fall bli bekant med mor och far. Men den historien får vi ta en annan dag.